Ja, det här är TV4-nyheterna live om bråket om bolagen Nordkalk och SMA Minerals rätt till stenbrytning i Ojnareskogen. Det är en konflikt som har pågått i flera år. Nu kanske den har fått sitt slut sen Mark- och miljööverdomstolen har slagit fast att de här bolagen inte har rätt till stenbrytning. Det är ett besked som når oss för bara någon minut sen. Det här med anledning av den påverkan på det så kallade Natura 2000-området i Bästeträsk. Vi ska prata med både representanter för Nordkalk och de aktivister som har velat bevara det här miljöområdet. Först välkomnar vi Ann Tiberg, politisk kommentator här i studion. Ann, vad handlar konflikten om i detaljerat? Det här har ju pågått i många år. Det handlar om att man har velat bryta kalk i det här, den här Ojnareskogen. Som då miljöaktivister och många på Gotland anser ett otroligt känsligt område. Och den här konflikten har ju pågått otroligt länge. När Miljöpartiet då kom i regering så hade de lovat sina väljare på Gotland att de skulle skydda Ojnareskogen. Och det här lyckades de då. Först såg det ut som det inte skulle gå, för det var två motstridiga intressen som stod mot varandra. Miljöpartiets skyddsintresse, jobb på Gotland, men också behovet av kalk i den svenska industrin. Mm. Som också har miljöaspekter det också. Det var en rätt intressant konflikt egentligen. Och 2014 fick ju bolagen tillstånd i Mark- och miljödomstolen. 2015 blev området klassat som ett så kallat Natura 2000-område. Vad betyder det? Och det var en seger för Miljöpartiet, för det var vad de drev. Det var ju inte riktigt en nationalpark då, eller att det är ett naturskyddsområde, utan det här är en EU-klassificering. Mm. Och då, så det, där vann de det här, som man kunde tycka lite listiga, att man då klassade det här området på ett sånt sätt att det inte skulle kunna tillåtas att man bröt kalk där. Men det var ju lite osäkert om det räckte som skydd. För det är ett artskydd. Då säger man att det finns hotade arter där. Och det uppenbarligen gjorde det nu, och det är ju det som har hänt idag. Och precis, beskedet vi fick här alldeles nyss, det bekräftar alltså, befäster den här segern då för Miljöpartiet. Politiska reaktioner, ska vi vänta oss att de kommer att strömma in här? Ja, jag tror att Miljöpartiet kommer att tycka att det här är väldigt positivt. Och det är så att säga, de har fått rätt då långsiktigt. Och man kan också vänta sig reaktioner. Det här har ju varit ett starkt fackligt engagemang och naturligtvis också ett näringslivsengagemang på Gotland. Och lika stor kommer besvikelsen att vara där. Vi ska prata med representanter för både Nordkalk och de aktivister som har jobbat emot deras ambitioner att bryta kalk här. Och vi ska säga det också att vi har ett pressmeddelande om just domen rörande det här fallet. Vi har domen också, men den är på ett par hundra sidor. Så att vi får nog vänta här till efter livesändningen innan vi kan gå igenom den i detalj. Men det man skriver är att Mark- och miljööverdomstolen har funnit att domstolens prövning ska utgå från den utsträckning Natura 2000-området Bästeträsk numera har efter att regeringen den 31 augusti 2015 beslutade att föreslå EU-kommissionen att området ska utökas. Omständigheten att området nu omfattar en mycket större areal innebär att de av bolagens ansökta täktverksamheterna i sin helhet skulle komma att bedrivas inom området, och det skulle leda till prioriterade livsmiljöer som finns i området bryts ut, exempelvis karstelsmarker då. Domstolen har därför funnit att täktverksamhet på platsen skulle innebära en skada på området och att det inte finns några skyddsåtgärder som kan motverka eller förhindra att den här skadan uppkommer. Och den skada som skulle kunna uppkomma på Natura 2000-området kan alltså då inte på något sätt möjliggöra ett tillstånd. 13 års konflikt, Ann Tiberg, bittert, infekterat, flera vänder. Betyder det här slutet eller kan det här komma att prövas ytterligare nu? Ja, det man säger, och det jag tror vi får höra det från Nordkalk, är att de föreställer sig ytterligare möjligheter att överklaga det här. Det är ju svårt att se att det skulle leda till något annat beslut om man nu har prövat vad det innebär att det är ett Natura 2000-område. Men jag är verkligen inte jurist. De säger Högsta domstolen och EU-domstolen. Så det finns ju några instanser kvar.
Och politiskt, finns det någon möjlighet eller någon ambition för den delen så att omvända det här området från ett Natura 2000-område? Nej, jag tror att politiskt är faktiskt den här frågan begraven, om man får använda det uttrycket i sammanhanget. Den är borta från dagordningen. Det som hände var att Miljöpartiet så att säga vann den här symboliska segern och fick igenom en av sina hjärtefrågor faktiskt i regeringsställning. Så det, där gör de ju ett bestående avtryck från regeringstiden. Mm. Vi jobbar på att få kontakt med Nordkalk, kanske främst här, och få höra deras åsikt om domen som meddelades för bara en liten stund sedan. Konflikten om Ojnareskogen har alltså inte fått en ny vändning, kanske fått ett slut. Det återstår att se hur man kommer att vilja ta det här vidare. Det är ett besked vi hoppas att kunna ge er här om en liten stund när vi har Nordkalk med oss. Först har vi en kort paus, stanna kvar.